Ett av verken som visas har genklang ända in i våra dagar. En svart kvinna. Ansiktsuttrycket lite skyggt, avvaktande. Men ändå stolt och självmedvetet. Vem var hon? Det vet vi inte. Tavlan heter kort och gott Porträ d'une gräs. En för tiden ovanlig bild, ett ovanligt motiv. Visst hade svarta människor tidigare funnits avbildade i den västerländska konsten. Men ditvis mest som exotiska människor från en fjärran del av världen. Eller som slavar och tjänare till en vit herreklass. Porträ d'une gräs väckte stor uppmärksamhet när den visades på Parissalongen på Louvren år 1800. Om inte annat så var att upphovsmannen var en kvinna, Marie Guémin Benoist. Här är hennes självporträtt målat revolutionsåret 1789 när hon fyllde 21. Marie Guémin var av aristokratisk börd. Och det hade per automatik inneburit att hon sett som motståndare till franska revolutionen. Särskilt som hon gift sig med en övertygad royalist och aristokrat. Juristen Pierre Vincent Benoist. När revolutionen efter några år övergick i terror, skräckvälde, hade livet blivit allt mer riskfyllt för henne och hennes man. Pierre Vincent hade anklagats för att delta i en konspiration för att befria den fängslade drottningen och tvingats gå i landsflykt. Marie Guémin hade stannat ensam kvar i Paris, men gripits av polisen och utsatts för stränga förhör. I brist på bevis hade hon släppts fri men satts under sträng bevakning. Efter avrättningen av drottningen hade också hon tvingats gömma sig, gå under jorden. Men trots Marie Guémins närhet till kretsar med royalistiska sympatier och trots allt hon och hennes man hade utsatts för, hade hon varit en hängiven anhängare av revolutionsparollen frihet, jämlikhet, broderskap. Inte minst för kvinnor, men också för de svarta tjänarna. I all sin enkelhet är Marie Guémins bild ändå lite gåtfull. Antagligen var hon hushållerska eller hemhjälp i Marie Guémins bekantskapskrets. Men hur hade Marie Guémin fått henne att ställa upp? Halvnaken med ena bröstet bort. Så som svarta kvinnor från avlägsna och exotiska länder ofta visades. Målningen kan ju förstås helt enkelt ha varit ett sätt för Marie Guémin att visa sin skicklighet att måla de mörka urtonarna. Som hon lär ha sagt, les belles couleurs noires brillantes. De vackra nyanserna av lysande svart. Men kanske finns det mer i bilden än så. De andra färgerna till exempel. Den vita turbanen. Det blå sammetstyget över stolen. Det röda skärpet. Blått, vitt, rött. Trikolorens färger. Och kanske hade Marie Guémin med kvinnans bara bröst velat visa på släktskapet med revolutionens symbol framför andra. Den stridande Marianne. En ambassadör på barrikaderna. Och att måla en svart kvinna. Porträttet kan ju också ha varit en tribut till den tidigare revolutionens omvälvande beslut att upphäva det grymma slaveri som länge hade rått i de franska kolonierna. Men kanske ville Marie Guémin också visa på likheterna mellan hur de svarta behandlades
och kvinnans underordnade ställning i samhället. För under revolutionens senare år hade det växt fram allt mer kvinnofientliga tankegångar. Kanske var det ingen slump att Marie Guillemin målade sin tavla just 1799. Samma år som Napoleon gjorde sin statskupp, utropade sig till konsul och därmed satte punkt för revolutionen. Carl Marie Guillemins målning har haft innebörden av ett politiskt budskap till den nya regimen. Att hon med den ville uttrycka sin förhoppning att en ny tid nu kunde randas också för kvinnor. Men hon målade aldrig mer något liknande. Gav hon upp? Hade hon resignerat? När hon fick veta att Napoleon hade återinfört slaveriet i kolonierna och när hon insåg att den nya lagstiftningen Code Napoleon innebar allt annat än en större frihet för kvinnor. Som hustru till kejsar Napoleons inrikesminister tycks hon ändå ha anpassat sig till den nya tiden, åtminstone utåt. Ett uppdrag att måla ett porträtt av självaste kejsaren leder till flera uppdrag att porträttera de rika och mäktiga i det kejserliga hovet. Och hon har framgång. Hennes konst uppmärksammas. Men man kan undra, vart tog hennes sociala patos från revolutionsåren vägen? En recension från Ronald de Lampire från november 1806 om den 13:e Paris-salongen. Den manliga kritiken visar tydligt vad man på den tiden ansåg om såväl kvinnligt måleri som om porträttkonsten som genre. Men ser ändå något annat i ett av Marie Guillemins verk. År 1814, efter Napoleon-eran, när Marie Guillemin Benoist är i 50-årsåldern, slutar hon att måla. Hennes maka erbjudits en hög post i det som kallas den bourbonska restaurationen. Men då måste Marie Guillemin lova sin man och regimen att sluta delta i det offentliga livet, sluta ställa ut, sluta måla. Och därmed tystnar hon helt. Men när Marie Guillemin dör några år senare hade hon ändå fått uppleva triumfen att hennes porträtt köpts av Ludvig den 18:e. Och det är samma år som han lagstiftade mot slaveriet i Frankrike. Idag hänger Marie Guillemin Benoists porträtt på Louvren i Paris. En symbol för såväl de svartas som för kvinnors strävan efter jämlikhet och frihet från förtryck.